säger så. Jag lovar att ringa eftermiddag. Ja, hallå? Hallå? Akut besök. Hallå? Ja, hej, Monica Björn här. Jag skulle bara höra att allt är okej nu med träffen för kontaktmän nu på förmiddagen. Monica, här är dina telefonlappar. Träff? Vadå träff? Träffen för kontaktmän nu på förmiddagen. Har du fixat kaffe och bröd? Känner sig hotad. Hotad? Den här måste du ringa i eftermiddag. Vägrar gå hem. Länsstyrelsen har ringt igen om det här körkortsyttrandet. Vänta! Den här! Han har ringt två gånger under telefontid. Men det har ju varit upptaget hela tiden. Det är bråttom. När kommer du? Ja, ja. Det är 8 som kommer. 6 tjejer och 2 killar. 3 talar finska. Svea Andersson sagt, har du den här? Svea Andersson, nej, den har inte jag. Jag tror vi måste gå igenom ersättningsfrågan. Här ligger den ju. Han är här om en halvtimme. Håkan, vad ska jag hälsa honom? Håkan, ja, Håkan, honom har jag glömt. Du, honom måste jag träffa idag. Försök håll honom lugn. Lugn? Vad tror du jag har gjort de senaste 20 minuterna? Lugn, det kan du säga. Jag menar, de är här om en halvtimme. Ja, men vi vet ju hur jag haft det idag. Vad ska jag säga till honom? När kommer du? Får han komma in idag? Ja, ge mig 2 minuter. 2 minuter? Nej! Utmärkt. Hallå Björn! Hallå! Halv 10 besöket är här. Har du varit på Alkpool? Har du betalt hyran? Håller du kontakt med din övervakare? Varför kom du inte på föräldramötet? Vi stänger 6. Pengarna borde ha räckt. Grannarna har klagat. Dålig mor. Dålig mor. Dålig mor. Sa jag inte att det skulle gå så här? Har du tänkt på Bosse och barnen? Det här kunde du väl ordnat bättre.